Hej. Jag berättar lite om mig själv. Jag heter Henrik som sagt. Jag har nyligen fått reda på att jag är laktosintolerant. Först jag tänkte, var kan jag fortfarande ha sex med kor? Och det är inte så att jag brukar ha sex med kor. Liksom. Jag bara känner att om jag nu inte kan ha det, så kanske jag vill ha det så mycket. Om jag kan ha det, så kanske jag borde ha det. Jag vet inte, jag är en ganska neurotisk människa så här, i allmänhet. Det började för några år sedan. Min psykolog sa till mig, Henrik, jag tror att du kanske har lite torgskräck. Och rädslan, det är liksom inte rädsla för torg det handlar om det, utan det är rädslan för att tappa kontroll och sätta bland folk. Men det visste ju inte jag, utan när han sa till mig det gick flera veckor när jag hade liksom svårt att navigera mig runt i innerstan. Så man gick upp i Rådmansgatan och kom, Hötorget var uppstopp. Och vänster upp Kungsgatan, Stureplan, och då vet man inte, plan, är det torg liksom? Det är skitsvårt så här, plötsligt så... Ja, men jag gick längs Norr Mälarstrand med en kompis, helt plötsligt kissade jag ner mig och svimmar. Min kompis stod där, det är en cirkulationsplats. Ja. Pinsamt. Faktiskt.